Jag har nästan ingen röst. Du har... Du har varit på väg att tappa min. Ja. Och det är irriterande. Och det är därför jag inte hade någon föreläsning förra veckan. Eller den här veckan? Nej, för jag kommer inte ha föreläsning imorgon. Av den enkla anledningen att jag hade en föreläsning i fredags. Och efter det var min röst helt paj hela helgen. Så det är först nu jag kan överhuvudtaget få fram lite ord. Så... det kommer inte vara någon föreläsning denna veckan heller. Tanken var ju egentligen att det här var sista föreläsningen den här veckan. Om vi kikar lite på kursens webbplats så den här Optimization and Accessibility, den har jag egentligen tänkt hela tiden att den ska vara bara en resurs eftersom vi satte in den här extra eventföreläsningen och splittade då för att få plats med det innan jul här. Så den här skulle oavsett bara vara en resursföreläsning. Så den jag hade tänkt att ha imorgon egentligen den här nummer 8 då. Så jag kommer nog att skriva lite kort om det här, hur vi ska lösa detta för att få in det i schemat så att ni hinner med det. Så får vi se om jag kan göra någon liten halvgrej på den här API in the future. Det beror på det. Jag har inte så mycket tid kvar. Vi har en massa examinationer och vi har examinationer och det är i andra kurser så att det är väldigt stressigt här nu. Så vi får se. Det är inte säkert att det blir någon mer föreläsning, men det är peer instruction. Tänkt nästa vecka på måndag i alla fall är det inplanerat. Ja, det. Och jag har ju fått frågan om det här med restexamination också. Nu har inte vi hunnit prata om det, insåg jag precis. Men jag kan tänka mig att vi planerar in det på måndag förmiddag. Mm. Borde funka, va? Ja. För det är egentligen sista tiden vi har här innan jul. Sen onsdag, tisdag, onsdag är vi borta. Ja, just det. Torsdag. Nästa vecka pratar vi nu. Torsdagen har vi handledning. Och denna veckan är rätt tajt som den är också. Med lite handledning och examinationer i andra kurser. Och, ja, så det, vi får se. Vi får ta på Slack lite. Det som gäller nu är ju egentligen examinationsuppgift 3. Och den är ute. Jag såg någon hade problem med att köra igång den där. Har du hunnit testa och köra igång? Inte den som ligger ute. Jag började med den för ett par veckor sedan. Då tog jag från övningsuppgifter och fixade till. Ja, just det. Jag testade den och fick den att funka. Men ni får rita till i Slack om ni hittar någon felaktighet. I så fall är det webpack-konfiggen där. Ja. Titta på demot. Där går vi igenom vad det här ska vara. Jag får jättemånga frågor alltid om det här med att man ska lägga till egen funktionalitet. Och vad måste det vara och så vidare. Och... alltså det handlar mer om att ni ska få lite fria händer och faktiskt få tänka lite själva där kring vad man skulle vilja ha i den här typen av applikation. Det kan röra sig om att det är en high score på memoryt eller att man kan maximera ett fönster för det generella krav, extra kravet och sådär. Mm. Så det kan ni vara. Alltså, och vill ni köra in någon service worker så är det absolut en extra feature. Ja, om ni vill testa något offline eller några sådana här funktioner. Absolut, det går bra. Om ni vill... ja, nej, men det är väl det. Mm. Jag har fått fråga om man får använda React Angular. Och vi har väl tidigare sagt att det är okej. Därmed så kan jag ju bara vara... alltså, har ni inte använt de ramverken tidigare så skulle jag absolut inte gå på det på den här uppgiften. För det finns en del krav som inte blir så lätta att fixa med de ramverken. Exakt så. Jag hade en student som har jobbat mycket med React tidigare här nu i höstas. Och han gick på och körde med React. Men han efter halva projektet tror jag han lade ner och sen så körde han Vanilla JavaScript istället. Och faktiskt är det ju så. Nu har jag hållit på att leka lite att... det är inte så mycket man behöver skriva på egen hand faktiskt. Att kapsla in saker och ting om du jobbar med web components. Nej, precis. Så jag vet inte hur mycket man vinner på att jobba med ramverk just i den här. Nej, precis. Förutom att läsa ramverk. Ja. Men det kommer ju, där har vi ju, det kommer ju projektkurser och sådär. Ta dem till att lära er de ramverken och fokusera nu istället på att liksom verkligen sätta alla grunder. Jag hade ju en liten diskussion här med någon och jag tyckte väl att det kan vara smart att använda engelska uttryck och safea lite. Och liksom, för jag menar, det är snart nyår. Ja.
Och sen är det inte så många dagar kvar att vifta på egentligen och skriva det här. Så jag skulle nog ta liksom och ge mig på någonting som jag är bekväm med och känner till. För att lösa uppgiften och sen när man har tid över en vecka eller två. Mm, då kan man ju prova på lite nya grejer. Mm. Precis. Bra. Det var väl det om det. Vad är vi? Du håller ju på och skriver lite på den här, som du sa. Och jag har inte testat att skriva den här med web components, alltså använda custom elements och så vidare. Men du har väl börjat kika på det och du... Ja, som vanligt så fastnar jag i arkitektur då. Mm. Så jag är inte färdig med uppgiften. Och sen så tittar man lite, oj, flex, det har jag inte jobbat med så mycket. Så det kan vara kul att prova på. Och med drag and drop API, det har jag inte heller kanske jobbat med tidigare. Inom JavaScript och domvärlden så att säga, men däremot i andra sammanhang. Och gammal kunskap har man nytta av i det här fallet kan jag säga. Så det var väldigt smidigt att fixa till det. Mm. Mm. Har du några råd att ge nu när det kommer till det här med då att... jag menar, i den här applikationen, det är ju inte som så... Och det märker man nästan, om man tänker webbkomponent så tänker på applikationen, så blir det ganska naturligt att det inte är en stor webbkomponent vi pratar om. Nej. Utan det är väldigt många små komponenter där kanske då... Jag misstänker att man kanske har en fönsterkomponent. Ja. En memory-komponent som kan hooka i fönsterkomponenten på något sätt till exempel. Ja, definitivt ska jag nog göra det på det viset. Och, alltså man behöver ju ett fönster och inuti det fönstret kan du lägga innehåll. Och det innehållet kan ju vara ett memory game. Mm. Som, ja, det behöver ju inte i sig själv vara en webbkomponent. Nej. Precis. Nej, exakt. Egentligen. Nej. Men jag misstänker att det kan passa ganska bra med komponenterna, just som du sa. Ja, att det blir... men alltså själva fönstergrejen, alltså frame window om vi ska prata lite engelska då. Mm. Definitivt är det ju skitsmart att göra det, kan jag tycka, som en webbkomponent. Och sen så har du skrivit det en gång för alla och du kan ju fylla det med vilket innehåll som helst. Mm. Det är många som har pratat att... Men då måste man veta vad slott säger. Slots, ja, det vet inte jag. Vad är det? Nej, men det är det man behöver göra för att kunna fylla den med ett eget innehåll, så att säga, deklarativt. Så du kan inte ta en window starttag, sluttag och lägga en memory starttag, sluttag direkt inuti window och sen bara hocka ihop för, allt? Nej, för då måste du alltså i din frame window-komponent måste du ha användare av taggen slot för att tala om var någonstans där innehållet ska läggas inuti din shadow dome. Okej, så i shadow domen har man en tagg som heter slot som blir på något sätt... Eller flera, om det nu är som man kan ha namngivna slottar. Så kan jag tala om att i den här slotten så vill jag att det här innehållet ska vara, i det här slottet ska det här innehållet vara. Okej, okay. Ja, jag får nog gå och läsa på en slot så det får nog ni också göra i så fall då. Ja, men alltså som jag brukar säga, klarar jag av att lösa det där, så då hänger det inte på intelligens och klarar av det. Ja, det vet jag inte. Ja, men spännande. Behöver man använda web components? Nej, det behöver man inte. Den här uppgiften har vi kört i många år. Ja, man kan ju säga så här, för att återkoppla lite till som vi sa tidigare här, liksom att har man inte jobbat med web components tidigare, då är det inte läge att göra det nu. Okej. Okay. Kan jag ju tycka, om man ska safea. Mm. Fast man kanske har gjort det på övningar och sådär. Ja, men jag menar, så har man inte gjort det tidigare överhuvudtaget. Nej, okej. Men har man jobbat med det tidigare, definitivt. Det är en chans. Mm. Och då kan, det är många som har varit så här, också i tidigare uppgifter, man vet inte var man ska börja. För att det är rätt stora uppgifter nu, och innan har det varit så små uppgifter. Mm. Och det är ju som vanligt, man kan ju börja i 3, 4, 5, 10 olika ändar i ett sånt här projekt. Mm. Men om man går components-vägen, då låter det som att börja med att göra ett fönster. En fönsterkomponent kanske är rätt naturligt. Ja, alltså, så har jag gjort det. Såklart är det en jättebra idé att göra så. Nej. Faktum är att jag gjorde så jag har inte fyllt mitt fönster med något innehåll. Riktigt innehåll egentligen, utan nu har jag bara lagt grundkraven där. Liksom man ska kunna dra och släppa fönstret, stängare och lite sådana här grejer. Mm. Och all sån där funktionalitet är oavhängigt om det är ett memory game eller chattapplikation eller vad det nu är för någonting som det här fönstret till slut än den kommer att innehålla, så där börjar jag. Mm. Man kan säkert börja med att bygga upp den här desktopen. Alltså med, det är väl också en ganska bra komponent, kan jag tänka mig, en sån här start menu eller vad man ska kalla den. Vad heter de? Dock i Mac-språk. Men,
kan ju vara någonting att börja med. Många har säkert börjat med att skriva memory, för det är ju en övningsuppgift. Ja. Så att det kan man ju också ta sig tid att göra. Så det är samma sak här, det går att börja många ändar och sen så gäller det att komponera ihop de här bitarna i slutet. Yes, har vi någonting mer att säga, du? Vi ska se här. Vill säga någonting angående examinationen som vi hade då i förra veckan då? Ja, det kan väl vara vettigt. Och hur det gick? Det gick väl bra. Ja, tycker jag. Överlag. Om vi nu tittar på något, har vi pratat om web components och ett traditionellt sätt att skriva applikationer på. Och de som jag examinerade så var det väl i runda slängar 50-50 faktiskt. Komponent och inte komponent. Ja, precis. Ja. Och tenderade, tyckte jag i alla fall, att vara, jag ska inte säga bättre lösningar, men alltså det var ordning, mer ordning och reda när man skriver webbkomponenter. Mm. För du får komponenterna tvingar att skriva kod på ett specifikt sätt. Ja. Och samtidigt så kanske de flesta jag tyckte jag pratade med kom till insikten att man började, man gjorde det här som en stor komponent. Mm. Sen inser man att det här blir ju en jättekomponent. Det kanske inte riktigt var så här man skulle göra. Utan då kommer man sen till insikt att oj då, det här stora spelet och quizet, det kanske består av 10 komponenter egentligen. Men det tar ju väldigt mycket tid att skriva 10 komponenter också. Ja, då hamnar vi på liksom, arkitekturfrågor egentligen, och dit kommer ni så småningom utbildningen. Ja, precis. En intressant reflektion, hur som helst. Precis. Men bra, jag tror idag har vi håller det kort. Jag vill inte prata mer än jag måste. Nej, inte jag heller. Nej, precis. Du landar väl kanske där så småningom också. Mm. Men ja, den här kommer ju ut idag måndag. Vi kör handledning som vanligt imorgon. Men ingen föreläsning imorgon alltså. Nej. Så vet ni det. Så kommer jag att sy ihop så att allting är aktuellt på kursens webbplats under morgondagen. Ja, så får vi se till att lägga ut tider också då på. Ja, precis. Om examinationstillfället så att alla får chans att planera. Ja. Toppen. Japp. Då kör vi så. Hej. Hej.